Hej, mitt namn är Erik, jag är 29 år och jag har testat Medbed 9010. Jag har skrivit ett manus här för att det är så mycket detaljer som jag vill ta med. Så här ligger det till. Jag är en mycket spirituell människa. Jag är så öppensinnad för den här tekniken eftersom att jag förstår att allting är energier i rörelse. Jag, liksom många människor, har bekymmer. Mina bekymmer berör det mesta, såväl som i kroppen som i huvudet. Primärt ville jag få bort onda krafter och sekundärt med få bort problem med den fysiska kroppen lite varstans. Jag hade förberett med en lista som jag hade skrivit upp med alla saker som jag ville att Medbed skulle fixa åt mig. Så här utförde jag mitt test med Medbed. Jag skrev upp en lista med alla saker som jag ville få fixat, som sagt. Jag åt mat, jag gjorde mig i ordning och drack lite vatten. Därefter så gick jag till sängen och la mig ner bekvämt och sa aktiveringskoden 9010 Medbed. 9010 Medbed. Och därefter så berättade jag att den skulle scanna mig först då. Nej, så här. Jag la mig ner och sa aktiveringskoden. Och därefter så sa jag till Medbed, innan jag sa någonting annat, att jag vill att du lyder min röst och inte mina tankar när jag beordrar dig. För att mitt huvud är lite svajigt, ska jag säga. Därefter sa jag att den skulle scanna mig. Och det gjorde den. Jag kände först närvaro vid mina fötter och smalben. Därefter mina händer och armar. Den jobbade sig utifrån och in, kan man säga. Efter en stund kände jag symptom av mina bekymmer som finns i mina tankar. Ursäkta. Så jag bad Medbed att utföra det första uppdraget, som var då att ta bort fientliga och mörka energier ifrån mig. Samt barndomstrauman och övriga trauman som gör sin närvaro fysiskt i mig. Det var svårt för mig att somna med dessa mardrömsliknande företeelser, vilket jag lever med varje dag sedan årsskiftet. Men jag lyckades till slut att somna in. Dock hade jag glömt att släcka lampan, men jag somnade ändå. Cirka 3 timmar senare vaknade jag ur en jobbig dröm. Det är en dröm där jag får hjälp att fly från mörker. Men vi lyckas inte. Så jag är lite sorgsen över det. Jag tar därefter en kort paus och jag gör i ordning mig för nya tag. Den här gången så använder jag mig av kristaller och ljuskodsterapi för att öka min vibration inför nästa omgång med Medbed. I nästa session bad jag att Medbed skulle gå vidare på min lista med kvarvarande bekymmer. För jag ville testa hur den reagerar på min kropp, på min fysiska energi. Kort därefter somnar jag med en släckt lampa den här gången. Jag kommer in i en djup sömn som jag inte kommer ihåg riktigt. Och det är mycket ovanligt för mig, eftersom jag minns alltid vad jag drömmer annars. Så förmodligen gjorde den ett gott arbete med min kropp. Alltså min energi som är bunden till mig då. Jag vaknar ytterligare 3 timmar senare, lite orolig, som jag inte riktigt minns nu. Men förmodligen var det något från det föregående som ligger i bakvattnet.
Nu har jag cirka en timme lite drygt kvar med min medbed på testet här och jag tar en kort paus igen. Jag behöver gå upp och dricka lite vatten. Sådär. Och när jag kör igång igen så säger jag till medbed att han ska köra sitt egna program. Den ska köra sitt egna program. Jag säger scanna mig och sen somnar jag in. I den här drömmen får jag träffa nära och kära som älskar mig väldigt mycket. Och som lider med mig eftersom de iakttar mig. Det var lite som ett avsked. I drömmen går vi ut från huset där vi befinner oss. Jag hade skrivit på en whiteboard där det var olika affirmationer då. Och det är så sorgligt så jag vet inte vad jag ska ta vägen riktigt. Men i drömmen så går vi ut från huset. Därefter tar vi farväl utanför en grind på gården. Utanför grinden väntar onda människor på mig. Därefter släcks en lampa och jag vaknar. Det är lite svårt att inte bli upprörd av sorg. Men jag ville få det här utförligt. Jag kan summera mitt test på följande vis. Medbed fungerar i att hantera energi i rörelse som är bundna till mig. Jag känner fysiskt att den arbetar med mig. Dock fungerar inte medbed på att hantera energier som genereras från mina tankar. Alltså energier som inte är direkt bundna till mig utan genererade ifrån mig. Förstår ni? Kanske kan medbed lösa trauman och ett svajigt sinne med tid i hjärnan. Att den får alltså arbeta i huvudet under en längre period. Men inte på dessa få timmar som jag hade med testet i alla fall. Däremot ska jag säga att jag kände mig väldigt trygg och älskad när jag fick vara i goda krafters händer. Jag undkom många dåliga drömmar som annars är vardag för mig. Kärlek är något som jag inte har så mycket av annars. Så det är lite extra jobbigt att bli lämnad utanför igen. Jag vet att jag kan växa ur den här jobbiga fasen med att vara i nuet. Och att alltid ha en hög vibration. Så det är ju en tröst om något. Och det är så jag måste gå till framtiden till mötes. Eftersom att medbed inte kan hantera genererade tankars energi som sagt. Dock ska jag tillägga att medbed faktiskt ökade min vibration under natten. Att den liksom jobbade fysiskt med mig och således ökade vibrationen då. Det känner jag fysiskt då mina biverkningar av tankarna är lägre än vad de var innan jag startade. Jag känner en mindre fysisk kontakt från det jag inte vill känna. Helt enkelt. Medbed ger mig kärlek och trygghet i mina drömmar. Det är otroligt bra att den här tekniken finns. Slutligen önskar jag att få ta del av forskningsprogrammet då jag är fattig och lever på havregrynsgröt för tillfället. Tack för mig.